Nu lyssnar jag inte igen. Jag tittar på Karin. Det kostar mindre när det lyssnar lite. Ja, det kostar mindre. Precis. Och vi kör de men en omdirigering lilla raketen. Nyårsraketen. Eller är jag fel på det? Nej, då är jag fel på det. Nej, då är jag fel på det. Men annars kommer någon av de jaga mig. Jag skriver eller vad tycker du? Ja. Ja. Jag bara sa att det är någonting som tar grejer. Här. Första. Det är mycket på massa olika fall. Den här gruppen syns inte. Part 1, Part 2 to gate. Och den påstår